Hejsan, vi sitter här med Emil Forsberg och tänkte köra lite snack med han. Hur är läget? Läget är bra. Vi har precis kommit från träning och fått till lunch hit, så läget är bra. Det är kanon det. Hur känns det för dig formmässigt och fysiskt? Känner du dig stark inför säsongen? Absolut. Ja, vi har tränat jättebra när vintern, mycket och bra. Så att det, nej, formen är på uppåtgående, absolut. Ja, bland annat ser på träningen att du kör mycket själv, mycket skott och frisparkar där du och Holster brukar stå efter träningarna. Precis. Är det någonting som är speciellt fokus för dig, just avsluten av skotten? Ja, ska man göra mål så måste man göra bra avslut. Så sen såklart så vill jag bli bättre på alla möjliga saker, så det gäller att träna. Så det är därför. Allsvenska premiären är nu om 2 dagar. Du möter Kalmar hemma. Funderingar inför den matchen? Det ska bli en rolig match, absolut. Fasiken, det är allsvensk premiär och det hoppas på mycket folk. Och så det kan vara, göra en bra match. Ja. Inför säsongen nu, som mål så är det givetvis att hålla sig kvar för Giffarna. Kanske sikta lite högre också. Precis. Vad har Sören sagt till er spelare att lagets mål är? Vi har väl inte satt något mål förutom att vi såklart ska klara oss kvar, men vi ska göra så gott vi kan, spela bra fotboll och inte vara rädd för någon. Vi har riktigt bra spelare i truppen och vi måste tro på oss själva. Har du några personliga mål som du vill uppnå under säsongen? Ja, det ska gå så bra som möjligt för både mig och laget. Det är väl det. Du är en ung fotbollsspelare, inte fyllt 21 än. Och du är på väg uppåt i karriären och såklart är det många som undrar om du vill sticka iväg utomlands i framtiden kanske och pröva proffslivet. Är det något du har funderat på? Absolut. Det är därför man spelar fotboll, för att få ta sig utomlands liksom. Och det är klart man vill ut utomlands, men det, man får ta det som det kommer. Jag hoppas på att göra en bra säsong här och sen jag kanske inte kommer ut den här säsongen. Det kan bli nästa också. Liksom. Det gäller att ta steg för steg. Har du något speciellt lag som du drömmer om att få representera? Jag har alltid varit Liverpool-fan liksom. Så att, men det är en lång resa absolut. Men det är, man får ta steg för steg som sagt. Och jag tror och hoppas att jag kan komma utomlands i alla fall. Ja. För de som inte riktigt har sett dig så mycket på planen, hur skulle du beskriva dig själv som fotbollsspelare? Bra med boll, bra skott, kvick. Ja. Skulle du kunna dra någon jämförelse med någon stor fotbollsspelare ute i Europa? Jag vet inte. Santi Cazorla kanske lite grann. Jag vet inte. Det är i Malaga. Ja, precis. Det är lite liknande kanske. Ja. Nej, men så att nej, men det, jag var forward sen jag var ung, men nu yttermittfältare, då får man ju utveckla andra egenskaper då, och det tycker jag har gjort, så det känns bra. Absolut. Din utveckling som fotbollsspelare har ju inte varit spikrak sen ungdomen. Utan för några år sedan hade du svårt att ta plats i Giffarnas U21 och det gick lite tungt där i Medskogs, men sen kom den vändning. Vad var det egentligen som hände? Nej, jag började väl växa tror jag. Absolut. Jag var kort länge, sen en sommar där 2009 tror jag det var, så smällde det bara till. Och det gick snabbt och det gick bra framförallt, och det var ju som sagt, det gick tungt där på vintern och det var ju nära om jag skulle välja mellan innebandy och fotboll då. Och det var slut med fotboll, så det känns rätt nu i alla fall. Vad var det som fick dig att välja till slut fotboll? Ja, men Joel trodde på mig mycket och det var en bidragande orsak. Han trodde på mig och då är det skönt att ha en förtroende från tränande och det var det orsaken. Du kommer ju från en anrik fotbollsfamilj här i GIF Sundsvall. Det känner ju de flesta till. Ja. Och har du någonsin känt att det har varit till din nackdel med att du har mycket press på dig att bli någonting? Nej, egentligen inte, fasiken. Det de har gjort, det de har gjort liksom. Nu är det jag och det spelar ingen roll vad de har gjort då, utan vi lever ju nu i tiden. Det är det jag ska göra nu som spelar roll. Ni har fått lite nytillskott i gruppen. Både spelare och för ledarna har kommit nytillskott. Och hur kommer du överens och resten av laget med de nya tränarna? Jättebra. Alla är verkligen supersnälla och vi har tagit hand om, även vi har tagit hand om som har kommit in. Så att jag tycker det känns jättebra. Alla är snälla och omtänksamma om varandra, så att det är bra. Ja, ni har 2 Hammarbyare nu i ledningen. Det är fler än vad ni har giffare där. Det är inte lite oroväckande för framtiden kanske? Ja, det är ju tur att vi inte har Hammarby i samma serie. Då hade man ju börjat fundera. Men det spelar ingen roll. Det är kul. Man har ju varsitt lag. Liksom, så är det. Och det har kommit in lite spelare som sagt nu. Och hur har de kommit in i gruppen? Har de anpassat sig fort eller? Absolut, verkligen. Vi, som sagt, så har vi tagit hand om dem bra. Och de är inte blyga för att
ta för sig heller, och det är viktigt nu liksom, så att det är kanon. Träningarna, är det någon skillnad gentemot träningarna i Superettan? Är det mer intensitet, hårdare spel? Ja, det är det ju absolut. Vi har ju alla blivit steg bättre nu tycker jag, från förra året liksom, och det märks på träningarna. Det är bättre tempo, vi ställer mer krav på varandra, och så det måste man göra nu när det är allsvenskan liksom. Vi måste våga ställa krav, och det gör vi. Hur tror du det går för GIF år, placeringsmässigt? Det är många som har tippat lager och djur. Det är ganska naturligt för nykomlingar att bli tippade 15-16. Vad tror du själv? Ja, men som du säger, det är enkelt att tippa nykomlingar sist liksom. Men jag tror vi har så pass bra lag, så jag är inte blyg när jag säger att vi kommer komma 8 och högre upp. I sommar får ni också ett uppehåll på en månad. Mitt i säsongen då, eftersom det spelas ett fotbolls-EM då. Tänker du ta en semester då, kanske åka utomlands, ta en paus från fotbollen? Absolut, det måste man göra. Det var länge sedan jag var utomlands nu, så att det är en resa. Jag blir inte helt fel där. Jag förstår att du också tänker följa Sverige i fotbolls-EM. Har du någon tippning hur det går för Sverige i år? Så bra som möjligt. Får de en bra start så kan allting hända liksom. Det är man täta där bak och kan vara giftig där fram, så tror jag absolut vi kan gå långt. Du själv, vad tror du om dina chanser att komma in i svensk landslagsfotboll i år? Kanske främst i U21 då? Ja, men det är ju klart man har det som mål. Jag satt upp mål att få komma med U21. Men sen får man ju ta det som det kommer liksom. Det är ingenting jag springer runt och tänker på. Utan det beror på helt hur det går. Och jag hoppas och tror att det kommer gå bra. Jobba hårt. Du känner dig redo? Absolut, absolut. Jag har mognat som person och på plan också. Så att det känns jättebra. Jag tror det kan bli ännu bättre. Och det gäller att jobba hårt. Vad tycker du om att göra när du är ledig på dagarna? Ja, vi har ju väldigt många fotbollsintresserade killar i laget, så det blir oftast FIFA. FIFA-turneringar, NHL-turneringar, det är liksom oftast det. Eller så går man och käkar på stan liksom. Det är jäkligt skönt att bara koppla av. Här på Koffehus till exempel. Ja, precis. Det är väldigt trevligt här. Ja, du nämnde FIFA-intresse. Är det något som är väldigt stort inom laget, kan jag tänka mig? Det är många unga spelare. Ja, absolut. Det är lite svårare med de äldre. Men det är många, alla gillar det, så att det går att spela liksom. Sen är vi ju något gäng då som alltid spelar liksom. Vem är det som är bäst egentligen? Det är jag. Det är du inte. Nja, kanske jag. Sen har vi Pa, men han har bara tur. Vilka är det som du huvudsak umgås med inom laget då, på fritiden? Jag brukar ofta vara med Pa. Vi brukar hänga ihop mycket. Och sen Mackan och Kevin, Robban, liksom, många unga. Som sagt, mycket gemensamt liksom. Så det blir några luncher här och där. Ja, Kevin är väl en spelare som du har känt sedan länge, som nu är tillbaka i Sundsvall på heltid då. Det måste kännas positivt. Absolut, det är en fantastiskt bra fotbollsspelare. En spelare vi behöver i laget för att ska nå de framgångar liksom. Och så det känns jättekul. Jättekul att han är här. Han blir snart min granne också, så det blir en rolig. Avicii eller DJ Holster? DJ Holster. Liverpool eller GIF Sundsvall? Liverpool. Vad äter du helst? Stuvade makaroner och korv. Vilken är enligt dig tidernas bästa fotbollsspelare? Utan tvekan Ronaldinho. Vad väljer du helst inför säsongen? En plats i U21-landslaget eller ett SM-guld för Giffarna? Det var en lätt fråga. SM-guld. Hur slutar premiärmatchen mot Kalmar? 2-0. Hänger du någon? Självklart. Tack Emil. Tack.